Skånsk racing med Jimmy Olsson. Ja hejsan racingvänner, det här är Jimmy för är på skånska. Det här är den första utav förhoppningsvis många minipoddar om skånsk racing som det är tänkt att jag ska ha hand om här. Och om ni då saknar Paul, vem gör inte det? Så är, har vi planerat ett liknande forum för honom som ska komma igång lite senare i år. Det är lite tekniska detaljer som ska komma på plats för att vi ska kunna köra igång med det. Och då kommer Paul att prata om allt annat utöver skånsk som vi följer här på F1 på skånska. Givetvis då Formel 1 och Indycar framför allt. Så det är någonting att se fram emot. Och dessutom så ska vi inom kort här nu spela in en videopodd. Som vi förhoppningsvis släpper innan Kanadas GP. Så att det där är lite att se fram emot. Ni som saknat PAL i rutan här, det mesta mest jag som syns på sistone här. Så, men jag tänkte köra igång här nu med lite skånsk racing. Och det är så att vi hade alla våra tre skånska förare som vi följer igång på racingbanorna runt om i Europa här nu eh, i eh, helgen. Gustav Malja, Joel Eriksson och Jimmy Eriksson. Och jag tänkte börja med Joel Eriksson som hade en eh, minnesvärd helg här. Eh, han körde, körde ju förstås DTM. Och eh, de var igång på Solder i Belgien. Och eh, det blev en minnesvärd helg för Joel. Eh, han eh, i första loppet, om vi börjar där så kvalade han in som eh, nia, tror jag det var. Jag. Eh, mitt i fältet där är jag 18 förare. Eh, det blev ett väldigt spännande race efter det. Där han knep sin första podiumplats för året. Eh, det var ett race där eh, en lyckad strategi eh, och en säkerhetsbil eh, spelade Joel i händerna. Kan man säga. Men eh, han stod för en eh, fantastisk racing för att eh, försvara sin andra plats mot Nico Müller. Sista delen av loppet. Där eh, Nico Müller eh, försökte utnyttja sin DRS och push to pass för att ta sig förbi Joel. Men eh, Joel som eh, är en fantastisk defensiv förare också. Eh, lyckades hålla emot hela vägen och eh, kom in på en andra plats då eh, efter Philip Eng, hans gode vän och BMW-kamrat som vann loppet då. Eh, som sagt, ett väldigt spännande race och eh, en mycket glad Joel efteråt. Eh, det var fantastiskt roligt att se eh, Joels specialare med champagneflaskan på podiet där nu. Det, det var senast vi såg dig, var i eh, i Macao där han blev tvåa i slutet av eller då i november i fjol. Fantastiskt roligt att se. Så att, en mycket bra start på helgen för Joel här. Han hade ju dessutom, fick ju göra två hela träningspass på fredagen den gången jämfört med Hockenheim där han hade fel på bilen första varvet. och Bromsarna inte fungerade och han for ut i sandfållan och fick större delen av första träningspasset där förstört. Nu kunde han köra bägge träningspassen och vara lite bättre förberedd då, kan man ju säga. Eh, som sagt, eh, ett väldigt bra race på, på lördagen då. Eh, inte så mycket mer att säga där egentligen, eh, förutom att eh, det var ett bra race och Joel visade sina kvaliteter här verkligen när det gäller defensiv körning här. Eh, på söndagen då, så... Eh, blev det så att Joel kvala in på tionde plats tror jag. Mitt i fältet där också ungefär. Och det blev en... Det blev ett ja, omväxlande lopp kan man säga. Där Joel tog sig upp. Han föll först ner lite grann i början. Och Sen tog han sig då långsamt upp här genom ett tidigt eh, depåstopp. Så eh, lyckades han ta några placeringar där i början och eh, eh, hamnade efter en säkerhetsbil eh, på... Eh, låg han på en åttonde plats. Det var när eh, Robin Frinch blev utknuffad eh, ut av Marco Wittman i slutet av loppet. Jag tror på varv 22. Och eh, eftersom Joel hade varit i depå på varv sju så eh, eh, gjorde de en strategisk ändring där och eh, tog in Joel för att byta däck för att eh, avsluta loppet på lite fräschare däck. Det var flera stycken andra som gjorde det. Eh, vid omstarten, det är ju rullande omstart i DTM, eh, precis som i Indicar vilket är, eh, gör att omstarter efter säkerhetsspel är väldigt eh, intressanta och roliga att se. Så fick Joel en ganska bra omstart men blev sen avknuffad av banan. Och hamnade ett tag sist i fältet då. Han hade ju givetvis kommit längre ner i fältet efter sitt depåstopp. Men han lyckades att köra upp sig. Det var två spännande bataljer. Dels om andra till femte plats tror jag det var. Där var väldigt fin racing. Och sen var det ju då alltså om den sista poängplatsen Sista poängplatsen 9-10. Där det var en väldigt eh, spännande fight och där Joel eh, precis på sista målraken, precis som på andra loppet i Hockenheim då, eh, lyckades eh, ta sig förbi eh, och eh, ta en, en knipa, en pinne. Så att eh, sammanlagt, en, eh, fast strategin inte riktigt lyckades då, så eh, han låg trots allt på åttonde plats när han gick in för eh, det här däckbytet. Det kunde ju blivit bättre om han då inte hade blivit avknuffad där på, på vid omstarten. Vilket Jamie Greens omstart visade. Han var också inne och la på nya däck. Han tog sig upp i fältet rätt rejält. Men som sagt, det blev ändå en, en, får man säga, en bra helg för Joel. Minnesvärd helg, kom ihåg. Och han har nu, efter två omgångar, så har han då... Ska vi se här så jag inte ser fel här. Uh, han ligger då på elfte plats i mästerskapet och har 20 poäng. Filip Eng, uh, som vann då första uh, loppet när Joel blev tvåa i helgen, leder på 59 poäng. Uh, och nu så uh, för Joel vidare till Misano. Och det uh, inger säkert många trevliga minnen för Joel. Uh, för det var där han vann sitt första lopp i DTM i fjol, på söndagen den helgen, i regnet, i kvällsmörkret. Så att det ger säkert goda minnen här och hoppas att han kan rida vidare på den här framgången här hade i helgen nu här och få till en riktigt fin helg i Misano här nu för att upprepa vad som hände där i fjol. Så det ser vi fram emot nu den 7-9 juni blir det. Ja, det var Joel hel eh, Som sagt väldigt roligt att följa. Eh, stort grattis Joel. Då går vi över till store Jimmy här nu. Som liksom Gustav Malja var i farten på Autodrom i Tjeckien. Eh, Jimmy kör som bekant i Eidak eh, GT Masters. Och han kör ju en, eh, en Mercedes AMG GT3 tillsammans med Jeroen Ble Blekemålen för Sackspeed, ett, ett av ett mästarteamet 2015 ska jag säga. Och Jimmy och Jeroen började helgen lysande genom att vara ett av tvåa på de fria träningspassen på fredagen. Och det var ju någonting helt annat än... Det såg mycket bättre ut än det gjorde på inledningen då, alltså för några veckor sedan. Då, de hade väldigt strul med bilen och inte kunde få ut den fulla potentialen. Nu så såg det bilen betydligt bättre ut och Jimmy och Joran gick in i helgen med en positiv känsla här inför resan. Tyvärr så lyckades inte kvalen riktigt lika bra. På lördagen då så... så lyckades de bara komma in på 18 plats. Och det verkar som att deras bil, enligt Jimmy då, har ett väldigt litet fönster och den fungerar väldigt bra. Så där har de att jobba på. Så de fick inte till det på kvalet, varken på lördagen eller på söndagen. På söndagen så kom de på 17 plats. Dock så hade de ju förhoppningar om att få poäng den här gången, den här helgen. Vilket de inte lyckas med första helgen, tävlingshelgen. Och i Oslosleben ska jag säga att det var. Och topp 15 ger poäng här så de hade ju en hel del att köra för. Och det visade sig att farten fanns där när racet väl kom igång. De lyckades köra upp sig i första loppet och efter lite bestraffningar, de kom väl in på elfte plats tror jag, men efter lite bestraffningar så fick de en nionde plats då alltså. Och eh, det blev alltså 7 poäng de fick då. Andra loppet, eh, ungefär liknande, visade då de eh, startade från 17 ruta och lyckades köra upp sig i fältet. Eh, och eh, hamnade på en eh, tolfte plats till slut. Eh, och hövade eh, in fyra poäng där. Eh, vinnare i första loppet, ska jag säga, det var Patrick Niederhauser och Kelvin van der Linde som vann. I en Audi. Eh, och eh, i andra loppet så var det Marcus Pommer från Tyskland och eh, Marvin eh, Kersköfer eh, också från Tyskland som eh, vann i en Corvette C7. Och eh, det finns ändå en del positivt eh, att ta med sig tyckte jag då. Eh, inför eh, nästa tävlingshelg som då är i eh, eller på Red Bull Ring i Österrike också den 7-9 juni. Så att vi hoppas att de kan få ut lite... Att, bilen, att de kan få bilen att fungera under kval också helt enkelt. Att de inte har så litet fönster för när bilen fungerar som den ska. Så att Jimmy och Johan har då 11 poäng var i mästerskapet. Och vilket innebär att de är på delad plats 17 då. Individuellt sett i mästerskapet. Så vi eh, hoppas på att eh, den positiva känslan tas med att bilen blir eller, eh, fungerar bättre under eh, hela helgen nästa helg. Så kan det nog bli riktigt bra. För eh, på fredagens eller fria träning så var de ju ett av två år, som sagt. Så där finns ju potential för podiumplatser och väldigt framskjutna placeringar. Så det ska bli spännande att se vad som händer nästa helg här. Okej, okay, då går vi över till Gustav Malja då. Och Gustav var också i farten som jag sa på eh, Artodorm Most i Tjeckien. Eh, kördes i eh, sitt eh, Porsche Carrera Cup Deutschland då. För Förs racing där han kör. Eh, och eh, det var en eh, hel med säkert med blandade känslor här för, för Gustav också. Eh, han var minst sagt missnöjd med eh, kvalet här. Där han kvalar in på 18 plats för första racet. Man kvalar i Porschkirurgkupp Deutschland. Kvalar man inför bägge racen redan på lördagen då. Så att det här är ett race på lördagen och ett på söndagen. Men man kvalar då för bägge racen då på lördagen. Så för första, inför första racet så hade han då en kvalplacering på Ruta 18. Och inför andra så, racet så hade han en kvalplats på Nummer 15. Första riset då så lyckades Jimmy, eller Gustav ta sig upp till en tolfte plats. Och visade också där att det finns lite fart även om det var en del incidenter, incidenter i loppet som, gjorde att, som man Gustav tog fördel av. Och lyckades komma in på en tolfte plats då. Lyckades ha in fyra poäng där då, för 12. platsen. Den andra svensken, Henrik Skog, han eh, bröt det loppet. Eh, och eh, inför andra loppet då så startade Gustav som sagt på 15 plats. Och eh, då eh, blev det... Ja, det var också så att han körde upp sig till en 12 plats även där. Och det var en del incidenter som hände. Gustav drog fördel av det, men körde även bra. Det, det finns fartad, vilket han bevisade på första tävlingshelgen på Hockenheim för några veckor sedan där han blev femma och elva. Och där elfteplatsen, om man inte haft lite otur i en, en väldigt intressant fight om femteplatsen uppåt, där han hamnade elva till slut. Så där, där finns potential i bilen och Gustav är en bra förare, det vet vi. Så kan han bara få till kvalet lite bättre här nu inför nästa tävling då som är Red Bull Ring i Österrike då, 7-9 juni. Så kan det bli, mycket väl bli vet ni, topp 10 placeringar i bägge de loppen. Det hoppas vi på. Henrik Skog då i andra loppet, han slutade på åttonde plats. Vinnare i första loppet blev eh, holländaren Larry Tenforde och i andra loppet så var det veteranen Mikael Ammermüller från Tyskland som vann. Gustav han har då alltså sammanlagt då, han har in 8 poäng den helgen och han har 23 poäng sammanlagt. Så att eh, det är väl så det ser ut här nu. Det var en spännande helg att följa intensivt eh, eftersom alla skåningarna var igång här samtidigt. Och det kommer likadant då den 7-9 juni. Så det blir väl säkert lika mycket rapportering där. Så följ det på vår Facebooksida. Återigen, kolla länken här nedan. Och eh, Sen får vi väl, ja, jag kommer väl göra en liknande minipodd då efter den helgen. Så håll utkik efter det. Tyckte ni det här var en trevlig idé så ge gärna en like och prenumerera gärna. Sprid att vi finns. Och som sagt, det kommer snart en videopodd med Paul och mig här inför, förhoppningsvis inför Kanadas Grand Prix då. Så tills vi hörs nästa gång, ha det så trevligt och vi ses ute i etern. Ha det bra! Hej!